I vetenskapens värld. You have a humanoid robot to be able to experience the same stages of development that the human is going through. A machine intelligence will be superior to human intelligence. What will these very intelligent machines do with us? Och så möt mannen som fick ge namn till Higgs-partikeln. So what should it be called then? Just the H. Well, that's plenty. Vi ska börja med något som snabbt blev en stor skräck i världen. Var står forskningen kring HIV och AIDS nu? I don't understand this disease. I don't know what any of this means. I'm so totally ignorant of it. All I know is that everybody's in a panic. If he feels he's going to die, I'm sure psychologically he needs a family support. He's so scared. If you have a deadly disease, what kind of future do you have? Do you want to go out and buy a new shirt, you know? HIV var en dödsdom under 80-talet, eftersom det inte fanns några fungerande mediciner. Istället fick man inrikta sig på att lindra symptom. Men så kom nya HIV-läkemedel, och vi i västvärlden vande oss vid att se HIV som en kronisk, obotlig sjukdom. Viruset hålls i schack, men det har inte gått att helt bli fri från det. Nu är vi på väg in i en ny tid för HIV. Det är dags att bota sjukdomen helt och hållet. I've seen the illness go from a lifelong a death sentence from everyone to a long-term manageable disease. So that change has been incredible. I think with early therapy we can probably gonna cure people. I think with gene therapy we can cure people. I think with bone marrow transplants we can cure people. Det pratas mindre om HIV idag än tidigare. Men faktum är att aldrig tidigare har så många svenskar varit drabbade av sjukdomen. De lever med smittskyddslagar och starka mediciner. För dem kan de nya rönen om bot ge hopp efter många år av oro och misströstan. Joakim Berlin fick veta att han hade HIV 1991. Jag skulle inte ha levt idag. Jag skulle inte ha firat min 40-årsdag i somras. Jag skulle varit död nu, liksom. Men han har överlevt tack vare HIV-medicinerna. Idag äter han 8 läkemedel varje dag. Jag har fått ganska mycket biverkningar också av medicinerna. Och det har ju tagit skada på min kropp. Jag kan vakna vissa dagar och ha jätteont i benen. Ålderskrämpor börjar komma redan nu, som en 60-åring kanske får. Efter många år av pessimism håller nu något på att hända. Det har kommit flera rapporter om både vuxna och barn som blivit botade från HIV. So we believe this is the first case of well-documented functional cure. Timothy Ray Brown har kallats The Berlin Patient. Han botades för 5 år sedan med hjälp av en benmärgstransplantation. My history is proof in concept that HIV can be cured. Hope is alive and cure is on the horizon. Steven Deeks forskar vid University of California och är engagerad i att hitta en bot mot HIV. There has been at least one cure already, the so-called Berlin patient. There have probably been a couple of cures. There's a well-known case of a baby in Mississippi that appeared to be cured. So I think everyone has now come to the realization that a cure is possible and that a cure is needed. Många forskare jobbar för att hitta ett sätt att bota HIV. Sharon Lewin vid Monash University i Melbourne är en av dem som hunnit längst. Finding a cure for HIV will be quite difficult, and the reason is that HIV has many tricks up its sleeve, and one of its best tricks is that it can enter into certain cells, become part of the patient's DNA, and effectively go into hiding. But at any time, it can wake up and
go on to infect new cells. And that's probably the biggest barrier to eliminating or curing HIV, because these latently infected cells are very hard to find. Sharon Lewins forskargrupp arbetar med att väcka det slumrande HIV-viruset med hjälp av ett läkemedel. Tanken är att läkemedlet ska aktivera de celler där viruset gömmer sig. Cellerna börjar då producera virus som släpps ut i kroppen. Man kan säga att man skrämmer ut viruset. Och den infekterade cellen blir synlig för immunförsvaret som kan döda den. Metoden kallas chocka och döda. Det här har tidigare gjorts i provrör. Men i våras testades det för första gången på en grupp HIV-positiva personer. And so we were quite nervous that the virus might go crazy when you give it this drug to make it wake up, because we definitely didn't want to cause anyone harm. There's still a lot of challenges to get a drug that effectively wakes up the virus and at the same time causes the cell to die. And at the moment we're not entirely convinced that just waking up the virus will also cause the cell to die. So we need a lot more work in looking at not just shock or waking up the virus, but also killing the cell. Majoriteten av de 30 miljoner människor i världen som lever med HIV finns i fattiga länder. För dem är den här typen av bot långt borta. Men för Joakim Berlin skulle det betyda att han slapp möta okunskap och fördomar. Det finns ju en rädsla för sjukdomar som berör sexualitet och döden. Och HIV berör ju båda de ämnena som är tabu i vårt samhälle. Så att det känner man av. Man känner av det folk inte vill prata om. Han berättar om människor som får problem med kaffekoppen han druckit ur. Om hur man berättar för sin nya kärlek att man har HIV. Om det stigma som fortfarande finns och som gör att man inte ens vågar prata om HIV och ibland inte vågar föreslå att någon ska testa sig. För mig är det liksom helt sjukt. Man låter människor dö istället för att ställa den frågan, kan vi inte göra ett HIV-test då? Forskarna kanske inte kan komma åt tabut kring HIV, men de är hoppfulla om de medicinska möjligheterna. So theoretically we could probably eliminate HIV if we could put everyone on treatment. Can we come up with a cocktail of drugs given for 6 months that can cure everybody? I'm optimistic that we will. We have to move from a strategy where we're treating people lifelong to we're treating people short term. And that's a cure. Och vad skulle det betyda för den som idag lever med HIV? Framförallt skulle det vara, yes, äntligen kan jag vara som alla andra. Det skulle vara fantastiskt. På Vetenskapens webb får du dagliga uppdateringar från Vetenskapens värld. Och så finns vi på Facebook, Twitter och Instagram. Vi vet allt mer om oss människor, om vår kropp och våra begränsningar. Vi kan bota de svåraste av sjukdomar. Och samtidigt i en annan del av vetenskapens värld pågår försök att skapa kopior av oss. Intelligenser som kanske kan utmana oss. Robotföretag bygger allt mer mänskliga robotar. Maskiner som också allt mer kopierar det mänskliga förnuftet. Hello, my name is Romeo. I will soon be able to join and work with you. Idag finns robotar som sköter militärflygplan, robotar som tar hand om våra barn och gamla, och robotar som bevakar gränser och skjuter. Det handlar om artificiell intelligens och den artificiella intelligensens yttersta frågeställningar. Hur mänsklig kan en robot bli? Kommer robotarna att bli självständigt tänkande varelser? Ni har ett jättetrevligt hem. Du verkar också jättetrevlig, Tobbe. Och vart kommer i så fall en sån utveckling att leda oss? We would have to face all kinds of challenges about what responsibilities we as a society would have towards these devices which we have created.
Hej. Det handlar om en gammal dröm. Att avbilda och förstå oss själva. Förstå människan och i förlängningen kunna bygga kopior av oss. Redan på 1700-talet så byggde den schweiziska urmakarfamiljen Rachtreau fantastiska robotar som kunde rita, skriva och spela musik. Ces trois automates, ils sont particuliers, ils sont peut-être pour mettre en valeur trois arts, le dessin, la musique et l'écriture. Qui sont pas des mouvements, qui sont plutôt des manières de penser, qui sont peut-être des qualités humaines particulières. Et je pense que les Jacques Hédreau, c'est ça qu'ils ont voulu mettre en avant. Les Jacques Hédreau, ils ont eu une idée de génie de représenter ces automates comme des enfants. Genom att göra de här robotarna till barn så skapades alltså en extra stark känslomässig relation. On crée automatiquement cette relation avec le public que les robots ont aussi. Par la figure humaine. Men det här är inte precis några vanliga dockor. Under skalet på de här robotarna så snurrar också en programmerbar mekanik. Och det här är därför på sätt och vis världens första programmerbara robotar. 1700-talets robotar hade oftast inget nyttosyfte. De skulle vara tekniskt briljant underhållning. Men de blev också inspirationskälla för den tidiga industrialismens uppfinnare och ingenjörer. Under det andra världskriget utvecklades i England en mer långtgående idé om tänkande maskiner. Och bakom idén låg Alan Turing, mannen som under kriget byggde en primitiv dator som knäckte tyskarnas hemliga kryptering. Men Alan Turing hade en annan dröm och efter kriget så började han utforma en plan för en maskin med mänskligt förnuft. He's famous for many things. He's famous for code breaking in the Second World War. He's famous for the Turing test. Turing also did a lot of foundational work in developmental biology. All of these things are very relevant for our understanding of consciousness now. Turings idéer om tänkande maskiner hade inte bara inflytande på datorutvecklingen utan också på de mänskliga robotarnas intåg i science fiction filmer. You are a robot, aren't you? That is correct, sir. For your convenience, I am monitored to respond to the name Robbie. Roboten Robbie från 1956 blev en legendarisk filmrobot. Och han fick många efterföljare i filmens värld. Den mänskligt tänkande roboten är en filmtrend som bara blivit starkare med åren, som här i Star Wars och Wall-E. Men går det verkligen att skapa mänskliga robotar också på riktigt? Eller är det bara i filmens och TV:ns drömvärld? Här i Paris så ligger huvudkontoret för ett av världens största robotföretag, Aldebaran Robotics. Här gör utvecklarna just nu det sista arbetet med nästa generations människoliknande robot. Så varför vill vi då så gärna bygga robotar som ser ut som oss själva? We have seen that it is more efficient to have a robot that looks like us when you want to engage and interact with people than having a robot that looks like a box or something like that. So it's much more efficient from that point of view. Men frågan är, kan robotarna också konstrueras så att de börjar tänka och agera på egen hand? We're trying to understand where intelligence comes from and how it emerges. You have a humanoid robot to be able to experience the same stages of development that the human is going through. Men vad är det då egentligen som det mänskliga förnuftet består av? It boils down to whether you think that the thing that is making us behave, act in the world,
namely the brain and the body, is in fact a mere machine, and just in that sense could be reproduced in another kind of machine, emulated in silicon. Ja, Jean-Christophe menar att det mänskliga medvetandet är just ett slags maskin. En maskin som i princip kan byggas ihop av robotskapare. Inte ännu, men i en snar framtid. Och han får medhåll av flera hjärnforskare. Consciousness is almost one of the last remaining mysteries, I think, that we face in science. Consciousness really is all that matters. Without consciousness, we have nothing at all. We know it depends on the brain, and we are learning more about how it depends on the brain. So this gives us an immediate angle into understanding at least how the brain constructs conscious experience. Now, this is a relatively new technique called transcranial magnetic stimulation and EEG combined. So what we do here. Genom experiment så tar hjärnforskaren Anil Seth och hans forskarlag reda på var olika delar av medvetandet sitter i hjärnan, till exempel färgseende eller glädje. A little scary, but it isn't. And so this is Asa, who's one of my PhD students who works on these projects with me, and he's wearing an EEG cap, so this swimming thing that looks like a swimming cap is there to record electrical activity from the surface of his brain. Han skjuter in en sorts elektromagnetisk puls i hjärnan på sina försökspersoner för att ta reda på exakt hur olika delar av hjärnan reagerar. What I'm now doing is trying to find a particular part of Asa's brain that I want to stimulate, and this might be, for example, the frontal cortex in this case. You can think of the stimulation part of it as we're sort of knocking on the brain and listening to the echo. It's a very good way of understanding dynamical properties of the brain in different states. That allows us to see exactly how the circuits of the brain are working when somebody is conscious of something and when they aren't. One of the pitfalls of studying consciousness, I think, is to assume that it's one thing. It's a little bit like studying life. At one point, maybe 100 years ago something, people thought life was a thing. Some things had it, other things didn't, and there was a difference, and the difference was this élan vital or essence vital. And the same thing, I think, is true of consciousness. It's not just one thing, it's many things. Det finns bara ett problem. Hjärnforskarna har ännu inte lyckats förklara hur det går till när vi upplever och känner saker. Till exempel själva upplevelsen av en viss färg eller av smärta. Och därför så kan vi inte heller i nuläget bygga in själva förmågan att uppleva saker i en robot. Even if we understood everything about the physical interactions that brains engage in, then we still would not understand why any of these various mechanical and physiological interactions should generate some what it is likeness. Why should we actually experience red when we look at a tomato? Why isn't it just the whirrings of some machine? This is a philosophical issue, but it's not something that's actually holding up progress, because we can still understand how different parts of conscious experience are related to different operations of the brain. Och det här är just nu i fokus för de som forskar om medvetandet runt om i världen. På universitetet i Paris så inleder just nu fysikern Kevin O'Regan ett europeiskt forskningsprojekt för att bygga medvetna robotar som har just känslor och kan uppleva. Okay, so this is the baby's waiting room. Babies wait here with their parents. Hittills har man forskat på hur spädbarn utvecklar sitt medvetande. So this is a soundproof and this is a Faraday cage. So the baby will sit in here with its mother, and it'll look at stimulation on the screen, for example, or play with toys and stuff. So the baby will wear a thing like this on its head.
Men hur ska då kunskaper om spädbarn kunna användas till att ge robotar mänskligt medvetande? When we look at babies, we certainly have the impression that they have a special kind of human consciousness compared to animals that don't have the same consciousness. But actually, maybe a newborn baby is more like an automaton than a dog, than an adult dog is, who may actually have more of a sense of his own self than the newborn baby does. Some people think that there's something really missing in robots, which would never allow them to think like humans. What is that? Well, this is sort of mysterious. Some people think there's something about what they call embodiment, the fact that humans live in a world with a body. But then if that were the real reason, then if you gave a robot a body and had the robot live in a world in the same way that a human lives in a world, in an embodied way, then there's no reason why the robot should not be able to think like humans. So I think really there's no theoretical objection to making robots that think like humans. The question really is, how long is it going to take? I think it's very soon. 20 years maximum. Mänskligt tänkande robotar om bara 20 år. Kan det verkligen stämma? Nej, alla håller inte med. Mark Bishop är ordförande för forskarnas egen organisation för artificiell intelligens. You know, the idea that we'll get a general purpose bipedal robot that will be able to lift the chair up and hover underneath it has gone out of the window. So people are looking at what robots can do, like dishwashers is another example. We've got great robots that wash dishes, they're just not bipedal and use two hands, they're dishwashing machines. So by engineering the environment and re-engineering the problem, I do think we'll see more autonomous systems in the home, but they won't be interacting with people in this open-ended kind of way. Nej, Mark Bishop är skeptisk till om riktigt mänskliga robotar kommer kunna byggas. Men med sin skeptiska inställning så tillhör han numera en minoritet bland forskarna på området. Interestingly, we did a survey of our members at this year's annual convention. The majority of our members think that we will get strong artificial intelligence, if you like, at some point in time. It was roughly 60-40. So 60% of our members thought this was likely, 40% thought it was unlikely, approximately. And with strong artificial intelligence, you mean? Machines that can genuinely think and understand. I think a lot of the members of our society run with a position that goes something like this. If something walks like a duck, quacks like a duck, and swims like a duck, then by God, it's a duck. I'm skeptical about that view because I think we can get things that, on the surface at least, appear to understand, but on deeper investigation, don't. Humanoida robotar ser allt mer mänskliga ut, och trots vissa komiska brister så beter de sig också allt mer mänskligt. Och de är också tillräckligt smarta för att vinna i Jeopardy. Now we come to Watson. We're looking for Bram Stoker. And we find... Who is Bram Stoker and the wager? Men frågan är ju, kan de också få ett mänskligt tänkande? Eller är det som Mark Bishop säger, att de här robotarna, hur bra datorer de än kommer att ha under skalet, trots allt bara kommer att vara ett slags hjärndöda elektroniska zombies, utan känslor eller förståelse? We are all machines of some sort or another. We're machines that are made out of biological stuff. So the question for me is not, is it possible that a machine, even if it's designed by us, could be conscious? It's what kind of machine that is necessary. Det som återstår för att bygga den mänskligt tänkande roboten är då att hitta material och programvara för konstruktionen av robothjärnan. Men när det är avklarat så kommer vi alltså att bygga mänskligt tänkande robotar. Och om det verkligen stämmer, vad leder det i så fall till? Some people think that
within maybe 20, 30, 40 years, a machine intelligence will be superior to human intelligence. And so machines will start building other machines that are even more intelligent than they are. And those even more intelligent machines will build even more intelligent machines. So from that moment on, there will be an explosion of intelligence, and that's called the singularity. And I think that's coming very soon. Ja, det här ögonblicket när maskinerna får en högre grad av intelligens och medvetande än människan, det kallas av forskarna för singulariteten. Och vissa forskare har till och med beräknat årtalet för när maskinerna går om människans intelligens till år 2029. And what will these very intelligent machines do with us? Will they be sufficiently intelligent and nice to protect us, or will they think that humans are nasty beings and things will be much better, the universe will be better to just get rid of us? I'm not sure. Oavsett hur långt robotarnas intelligens kan gå, så tycks det redan nu ställa till problem. I USA så har Google radiostyrda bilar. Men vem är då ansvarig om det sker en olycka? Och i Korea så byggs robotsoldater som kan ta beslut att skjuta. Men vem är juridiskt ansvarig för vad de här nya varelserna hittar på? Amerikanska jurister har i alla fall börjat utreda den här frågan. When some company builds a robotic platform and then that platform is used in an unexpected way or runs software that some third party wrote and then there's a problem, causes an injury. It raises really tricky legal questions. And so I've been arguing that we need to think very hard about how best to incentivize personal robotics to be more open to third-party innovation, but at the same time have the incentives to be safe. And so all these kinds of questions I think are very interesting and way prior to questions about whether artificial intelligence will rise up against us, for instance. Nej, bland forskarna så tycks oron inte gälla att maskiner tar över världen, som i filmerna Terminator och Matrix. If we did get to the stage where we could, in a factory, generate machines made out of silicon that we were pretty sure were having experiences, then we would have to face all kinds of challenges about what kind of experiences they're having and what responsibilities we as a society would have towards these devices which we have created. I would be much more afraid of those kinds of consequences than of them taking over the world in some sort of Terminator style. Vi skulle alltså få moraliska skyldigheter gentemot robotarna. Det är vårt ansvar. De är inga maskiner, de lever. Och jag tror att vi har någonting att lära av dem. Ungefär samtidigt som robotarna blir mer mänskliga så kommer vi människor också att bli mer robotlika, menar robotforskarna. I think there is a misunderstanding on this question of humans versus robots, right? Because in fact, I think what's going to happen in the future is you will observe a continuum between pure humans, if you want, and people who get so much augmentations, Google Glass type of things in the brain or whatever, things that will make them not completely human anymore, something of a mix between human and machines. So in fact, the very question of the separation will not be relevant. Ja, kommer dina barnbarns bästis att vara en robot? Hur långt leder det här egentligen? Jo, till en väldigt mänsklig slutpunkt. To the point that they can really communicate with us in a natural way, be touching, be interesting, being friends, being people you actually want to be with. And they also can express these kind of feelings towards the user. And this, I believe strongly in that. Ja, nu hade vi tänkt att det skulle springa runt en robot här, men det gör den inte. Hello, I'm now. I can't connect to the network. My battery is strong.
Okej, ett starkt batteri men inget nätverk. Nej. Känner man ju igen lite till mans, tycker jag. Absolut. Välkommen, Danid Sarkragic. Du jobbar ju med att ta fram såna här figurer. Mm. Vad skulle du säga, eller vad tänker du om det här med att de skulle kunna bli smartare än oss? Ja, det är ju helt möjligt. Vi har ju idag datorprogram, alltså inte robotar, datorprogram som är smartare än människor. Ja. Datorer som kan räkna snabbare än människor. Och såklart i framtiden kommer vi också ha maskiner som är snabbare på att till exempel räkna eller utföra sysslor snabbare än människor. Är det ett problem eller en tillgång? Man kan se det som bägge. Det finns ju väldigt många etiska frågor såklart som vi måste besvara. Men jag tror att om de kan ta över alla tråkiga jobb så är det jättebra för oss människor. Vi har tidigare visat en film om robotar och humanoider. Och då slogs jag av att de är ju ofta ganska nätta. Och inte sällan pratar de med lite kvinnliga röster. Mm. Varför är det så? Det handlar väldigt mycket om acceptans. Av att vi ska inte skrämma mänskligheten egentligen med stora maskiner som är farliga och så. Så man vill ju jättegärna bygga någonting som ser ut som en liten leksak. Nu när vi fortfarande anpassar eller bygger robotar som ska användas i våra hem. Lite vänligare liksom mot oss. Psykologiskt. Mm. Finns det andra... Andra skäl. Bygga robotar som har en mänsklig kropp för att de ska kunna helt enkelt utföra sysslor i våra vardagliga miljöer. Vi ska inte kunna eller behöva förändra våra hem för att det är en robot som kommer hem till oss. Så att roboten ska kunna göra precis det vi gör i våra miljöer. Det är en av de stora skälen till att de faktiskt ser ut som oss människor. Absolut. Det finns en bra vits med det. Ja. Du jobbar ju med att göra delar av robotar mer mänskliga. Mm. Berätta, hur då? Jag kan ta hand om det där. Så vi tänker ju väldigt mycket på just robothänder till exempel. Om den här roboten ska nu hjälpa dig och ge dig ett glas eller hämta glaset i köket medan du sitter i vardagsrummet. Då kan den här roboten inte göra det. Det här glaset är för stort. Och tanken är då, hur ska vi bygga händer och hur ska vi bygga robotar så att de faktiskt kan utföra såna väldigt enkla sysslor? Och då kan man tänka sig proteser till exempel som ser väldigt mänskliga ut. En proteshand som kan utföra det här rörelse. Eller till exempel bygga händer som inte alls ser mänskliga ut. Men har till exempel mycket mer styrka. Och kan använda sig av återkoppling. Alltså sensorer som vi sätter på händer. Som till exempel taktila sensorer. Så den kan känna både värme och typ av material. För att hämta rätt glas till exempel. Vad skulle du säga är den största utmaningen för den här branschen? Hur kommer tekniken att användas och hur kommer den att anpassas till det vi behöver? Bygga robotdelar som så småningom kan användas för att byta ut våra delar. Var går gränsen mellan en robot och en människa så småningom kommer vi att prata väldigt mycket om. För har man tillräckligt många sådana där bitar så är ju faktiskt frågan lite befogen. Ja. Tanken är, vad får vi göra med vår kropp då i framtiden? Stort tack för att du kom. Och du också, det är lite så här, man gillar att hålla den här på något sätt. Ja, och ta på den tycker jag. Ja, hålla handen. Ja. Lite dött kanske, men... Just idag. Just idag, tack. Tack själv. Ja, forskningen förändras. Det som från början gjordes med papper och penna och linjal och svarta tavlan görs idag med gigantiska, högteknologiska experiment. Vi ska nu få berättat historien om hur en skyggfigur slutligen, nästan 50 år senare, dök upp. En teori som leddes i bevis och till ett förväntat Nobelpris. Det började en miljardels sekund efter begynnelsen. Någonting hände som skulle avgöra hela universums öde. Världsrymden fylldes av en säregen osynlig kraft. Utan den skulle det aldrig bildats atomer, aldrig tänts några stjärnor, aldrig formats några planeter, aldrig skapats något liv. Men den osynliga kraften skulle förbli dold i rymdens tomhet i 13,8 miljarder år.
ända tills varelserna på en blå liten oansenlig planet, på gott och ont, trängde in i materiens beståndsdelar. Det var under tiden kring andra världskriget som den moderna fysiken slog igenom med full kraft. Med hjälp av den nyuppfunna kvantfysiken och Einsteins teorier började forskarna förklara atomens uppbyggnad. Och under kriget skulle också de enorma krafterna i atomens inre frigöras. Atomåldern hade inletts. Och bland krigets barn fanns också nästa generation fysiker. En var belgaren François Englert, son till en polsk-judisk immigrantfamilj och under krigstiden på ständig flykt undan nazisterna. My parents, my brother, we were hidden, we were helped by people here and we survived, obviously. Det här är berättelsen om striden om ett namn och ett åtråvärt Nobelpris. Om två forskare vars perifera idéer för 50 år sedan växte till världens största experiment någonsin här under bergen utanför Genève och till en av de mest djuplodande sanningarna om hela universum. Efter krigstid. Den unge belgaren som undkommit förintelsen gjorde karriär som ingenjör och fysiker. Lockad av atomålderns dröm att förstå materien. I USA mötte han sin blivande kollega och närmsta vän, Robert Brout. Och den fråga som efterkrigstidens fysiker brottades med. För även om man börjat nyttja de enorma energierna i atomens inre, så fanns egentligen ingen teori som kunde förklara atomkärnan och dess mäktiga krafter. At that time, the fundamental forces which act inside the nuclei, the subatomic particle, that was completely not understood. The theory was not consistent. Englert, Brout och samtidens fysiker visste att materiens atomer bestod av atomkärnor med elektroner cirklande omkring. Man kunde noggrant beräkna hur atomen styrdes av den elektromagnetiska kraften och dess kraftpartikel, fotonen, ljusets partikel. Men atomkärnan i sin tur framstod som en gåta. Vad bestod den av och hur fungerade egentligen de enorma krafterna i materiens innersta? Samtidigt som Englert och Brout arbetade en rad andra forskare med exakt samma problem, ovetande som varandra. En av dem var en ung engelsk fysiker som slagit sig ner här i Edinburgh. Peter Higgs var, precis som Englert, ett barn av kriget. Son till en radioingenjör och med talang för matematik. Som ung forskare vid Edinburghs universitet var han på jakt efter en utmaning och fastna, precis som Englert, för atomkärnans gåta. When I was appointed as a lecturer, I'd rather lost my way as a theorist. I was really on the lookout for something worthwhile to do. This was where it all happened. That's right. It was when in 1964 my office was the fourth window on the first floor up. I was responsible for looking after the journals. That was your role. Okay. Yeah, I was a departmental librarian, so I got to read everything first before they were put on the shelves. Atomkärnans märkliga krafter skilde sig från allt forskarna stött på. Den kända elektromagnetiska kraften var oändligt lätt och kunde med sin kraftpartikel ljuset nå hur långt som helst. Kärnkraften däremot tycktes bara verka i atomkärnan. Någonting gjorde den tung
och annorlunda. Ledtråden till gåtans lösning kom från den Nobelprisbelönte japanske fysikern Yoichiro Nambu. Tänk om svaret inte fanns i själva atomkärnan utan tomrummet runt omkring. Tänk om hela rymden var fylld av en hittills okänd energi som gjorde kärnkraften tung och annorlunda. That inspired me. The study that Nambu did gave us somehow the hint of what has to be done. Beväpnade med dåtidens medel för teoretiska fysiker, papper, penna och ren hjärnkraft, försökte de förverkliga idén. Could you describe a normal working day for Peter Higgs at that time? A normal working day? Well, how would I describe it? Well, I was doing a kind of experimental theoretical physics, trying things out. But trying things out in the sense, sort of, writing down the equations and check for yourself on the paper how they turned out, so to speak. Yeah, yes. Higgs, Englert och Braut gick emot strömmen. De flesta trodde inte på Nambus idé. Den tycktes leda till olösliga matematiska problem. Englert inskaffade en madrass till sitt kontor för att samla tankarna. Higgs metod var mer välbekant. I would go out for a walk. Walk around in. Walk around and maybe my ideas would clear a bit, and then I would come back to my office and you know, write some more and see whether it was any better. Så kom genombrottet. Sommaren 1964 lyckades Englert, Braut och Higgs, ovetande om varandra, lösa problemen. It took place over a weekend in the middle of July 64. I thought this is surely important, something which will turn out to be a genuine feature of particle physics. You know, when you do research and you find something which has really all the consistency in it, it's what one called, it's nice, it's aesthetic. So we were sure that this was an important result, and we celebrated, actually. We went to a cafe and we said, this is something important. We don't yet know exactly what it will serve, but we had the impression that we made a breakthrough. Englerts och Brauts resultat publicerades i augusti 1964. Higgs två månader senare, efter att han först blivit refuserad. Unfortunately, the Journal of Physics Letters rejected that paper. Someone who'd been a referee didn't see that this had anything to do with real physics. CERN, the European Laboratory for Particle Physics in Geneva. Jakten efter Higgs partikel hade inletts. Det skulle bli en 50-årig resa långt utöver vad Higgs och Englert kunnat drömma om. Hallå, Lee. Hallå, Lee. Are you ready for another shot? Oui, presque. I det europeiska kärnfysikcentret CERN och amerikanska Fermilab lyckades forskarna på 70-talet blottlägga atomkärnan och materiens minsta byggstenar. Elektronerna, kvarkarna och kraftpartiklarna, bosonerna. Men det som fick hela den nya bilden av materien att fungera var just Higgs, Englert och Brauts idé. Man kan se det så här. En gång i begynnelsen var alla partiklar masslösa och rusade fram med ljusets hastighet. Så fylldes rymdens tomrum av Higgs, Englert och Brauts energidimma. En del partiklar blev tunga, andra förblev lätta. Universum tog sin nuvarande form. Och likt en vanlig dimma består energidimman ytterst av små droppar, Higgspartiklar, som borde kunna skapas i laboratorium. And the antiprotons are in.
Ända sedan 80-talet har forskarna försökt och gång på gång misslyckats. You're building an arch, right? And you're missing the stone that sits at the top, the capstone. And that capstone is the Higgs boson. Without the Higgs, then the whole arch, the whole standard model collapses. Hello. Hello. Welcome to the CERN Control Center. Thanks. This is where we control all of the accelerators of CERN, and especially on this side is the Large Hadron Collider. Den walesiske fysikern Lynn Evans skulle leda arbetet med den största partikelaccelerator som någonsin byggts, skräddarsydd just för Higgsjakten. This picture here was taken, I believe it was 1995. We had a seminar in Edinburgh to celebrate the kickoff of the whole project. So that's you. That's and me, that Peter and that's Higgs. Peter Higgs. Yeah. LHC, den stora kärnpartikelkollideraren i CERN, skulle ta närmare 15 år att konstruera. Ett projekt som totalt kostat närmare 50 miljarder kronor och involverat tiotusentals forskare och ingenjörer. This is the biggest scientific instrument ever constructed. Now, how much part of your life have you spent on this actually? I've spent the best part of 20 years. I mean, building accelerators these days is like building cathedrals in the old days. Partikelkrossen sträcker sig längs en enorm cirkelformad tunnel, närmare 100 meter under bergen vid den fransk-schweiziska gränsen utanför Genève. I den här 27 kilometer långa pipelinen accelereras protoner, delar av atomkärnor, till närmare ljusets hastighet med hjälp av supraledande magneter. Och här, emellan två magneter, så kan man se de båda rören där protonstrålarna går, ett här och ett lite längre in. Här rusar protonerna i den riktningen, där i den andra riktningen. Och ett par hundra meter bort ligger en av de enorma partikeldetektorerna där protonstrålarna korsas och kollisionerna sker. 600 miljoner kollisioner per sekund. Det är de jättelika partikeldetektorerna som varit Higgsjaktens hjärta. En jakt som liknats vid att hitta en nål i 100 000 höstackar. För att kunna göra en upptäckt skulle det krävas hundratals triljoner partikelkollisioner och år av sökande. Den 4 juli 2012 kom slutligen beskedet. As a layman I would now say I think we have it. It was incredible. I think it was. I've never been in such an atmosphere in my life, and to have Pete Higgs and François Englert in the room as well was an added bonus. We have somehow started the whole thing in a sense. Is of course a great pride of us, but really in part of what you have done, I am just amazed. For me, it's really an incredible thing that it's happened in my lifetime. It's taken. Den mediala uppmärksamheten var vid det här laget enorm. Higgspartikeln kallades gudspartikeln, och kring den tillbakadragna Peter Higgs hade en personkult börjat växa utan motstycke i forskarvärlden. But this is for the competition, the Higgs competition. Vännen och forne kollegan Alan Walker fungerar numera som något av en manager för en 84-årige Higgs som ogärna använder sig av vare sig telefon, dator eller TV. This is not the best thing to write on. And we now have to sign baseballs for people in the States with his name on it because everybody wants some sort of connection to the Peter Higgs. Tavlor, musik, filmer, böcker, teaterföreställningar, skämtteckningar, t-shirts, ölsorter, all sköns produkter ägnas åt Higgs och hans partikel.
There are race horses called Higgs boson, an orphaned bison in the north of Scotland called Higgs bison, and there are jokes. Higgs boson goes into a Catholic church, the priest says, you can't come in here, and he says, you can't have mass without me. Det är märkligt det där med kändisskap. Peter Higgs har fått en partikel uppkallad efter sig och blivit världsberömd. François Englert är det nästan ingen som känner till. Sopan. Så. Hallå? Glenn Sargon, Swedish TV. Sorry for... När vi mötte Englert efter upptäckten i fjol var det som en flod av frustration rann ur honom. Hans vän och vapendragare Robert Brout gick bort 2011, ett ynka år innan allt bekräftades. För det var ju de, och inte Higgs, som publicerat teorin först. Though I am full of admiration for the work of Peter Higgs, one should recognize that this has been actually introduced before Higgs by us. Det är inte lätt att reda ut hur det egentligen gick till när Higgs blev en partikel och Englert hamnade i skuggan. En förklaring är att datumen för artiklarna helt enkelt förväxlades. Englert och Brout publicerade onekligen själva teorin först, men Higgs, som ju först blev refuserad, la till den här meningen i slutet, som säger att alltihop också förutspår en ny partikel, Higgs-partikeln. So to that extent I sort of accept responsibility for the Higgs boson, but I think it's a name which, you know, ought to be abandoned in favor of something simpler which doesn't create the same reactions amongst the other people involved. The best thing would be, in my opinion, no names. Mm. So what should it be called then? Just the H. The H, that's enough. Yes. Well, that's plenty. That already implies too much. När dagen för årets Nobeltillkännagivande kom var Higgs-upptäckten stor favorit. Men vem skulle egentligen tilldelas priset? I was very excited in that moment to see if after all I would get it or not. Men beskedet drog ut på tiden. Kungliga Vetenskapsakademin tycktes inte överens. Higgs och Englert borde vara självskrivna. Men hur skulle man göra med alla tusentals forskare vid CERN? Kungliga Vetenskapsakademin har beslutat utdela 2013 års Nobelpris i fysik till professor François Englert och professor Peter Higgs. När dagen för tillkännagivandet av Nobelpriset kom satt Englert i sin lägenhet, belägrad av journalister. Peter Higgs däremot tycktes mer eller mindre ha gått upp i rök. Efter ett år av uppståndelse var Higgs trött på all mediehype. Utan att veta om han skulle få priset eller ej gav han sig av och lyckades undkomma hela världsmedia. Men vad var han egentligen? I simply went out to lunch. You simply went out to lunch. So that's where you were. I was at lunch in Leith, which is the harbour area of Edinburgh. When you were having lunch, I mean, what were you thinking about? Were you thinking about? I was thinking about lunch. På CERN hade forskarna samlats mangrant den där dagen. Och när beskedet kom blev det förvisso applåder. Men någonstans gnagde ändå en känsla att det perfekta priset egentligen också borde delats av världens största experiment någonsin. Big applause, please.
We were very much hoping that they would give a Nobel Prize in a timely manner to this discovery. And I found it also very elegant that CERN and the experiments and the LHC, the machine, is mentioned in the citation. På CERN inleds nu ett nytt kapitel. För även om man tack vare Higgs och Englert kan förklara all vanlig materia, så vet man idag att det bara är början. Nu ska den jättelika acceleratorn trimmas på jakt efter nya partiklar och universums mörka materia. There are a lot of questions out there to be answered. The origin of dark matter, but we are jumping ahead now. Let's do the science and then we will see what the Nobel Committee will have to change in order to recognize the LHC itself. Snart kommer Higgspartiklarna återskapas här under bergen utanför Genève. Striden om namn och Nobelpris har lagt sig. Nästa upptäckt väntar bakom hörnet. För det är väl i slutänden den egentliga belöningen. Förståelsen för den märkliga värld vi kallar universum. I suspect that after a certain time the fuss will die down a little bit and I'll get a little more peace. And I've already said that I'm going to retire for a second time at the age of 85. So I'm going to disappear from sight again, I think. It's been a long journey. It's 50 years almost since the work. How do you feel? I can hardly say that I'm unhappy. But there's still one point I want to stress. This work was really done with my friend and companion, Robert Prout, and he passed away in 2011. He would, of course, have shared that with me. And so he's not there. I nästa program träffar vi Nobelpristagarna i kemi och medicin. Deras upptäckt hjälper bland annat miljontals diabetiker världen över. Frankly, I mean maybe I was being naive, but it never occurred to me to think about how this might be applied practically. In every country I'm in, I always feel that I belong. And certainly in South Africa, England, Israel and USA, I feel very much that I belong. But you know, I think if I was in Stockholm for 2 weeks, I would feel that I'm Swedish.